rotsis Stockholm keskvinnas alltså SEB bank. SEB Group är sån Estjuhisbank. Estjuhisbank om Kolmans pension i sammans. Quis avan ett igal gulnats och kunde ha Kolman där sin pension i sammans. Så det igal keva del maxa ametis tulu maxa e kakskin kus procent i dagasi som puhas rövallin evo. Se lest vid enda låsta maxa vårsti. Vi panna tagasi se pensioni sammans. Magus Pension Yhispankasta.